Ja, en liten smått besviken Victor Andersson efter matchen här mot AIK. En kort kommentar om matchen. Vi kämpar på bra. Vi har väl bra perioder i stort sett alla tre, men vi har ingen mål. Det är där det faller. Ja, precis. Varför faller det egentligen? För vi tycker utifrån att det första och andra perioden, den är ju högklassiga mot att prestera lite tidigare. Är det att vi inte får in mål? Eller? Ja, det hade varit skönt om Vagges Bukta var inne med 2-0 och känna lite utrymme eftersom det har inte blivit så många mål den här säsongen än. Men jag vet inte. Det är bara jävligt tungt just. Jo, det är det. Ljungby borta på onsdag. Och det borde vara en nyckelmatch. Och ja. Hur laddade vi för det? Vi hade lite kort sur här efter matchen. Och vi måste slutsa tillbaka snabbt nu. Fyra raka torsk. Och, ja, vi måste vända på det. Snabbt. Precis. Inget speciellt när jag pratar om för att liksom lyckas med det, utan det bara... Nej, vi har tränat på bra. Men jag vet inte. Vi har mycket skott och idag tycker jag att vi har mycket trafik och det blir lite returer. Men det är jämnt mot vad det har varit innan de andra matcherna, men det studsar inte med oss. Nej, det gör ju det inte där tyvärr. Men vi är jättenöjda så här, så önskar vi stort lycka till i Ljungby. Tack.